Hallå YouTube! Och det här är förkylda kurdetrihumlan. Jag tror, nej jag skämtar, jag är, nej jag skämtar inte om att jag var förkyld, men jag skämt, nej det var inget skämt. Helt enkelt. Japp, jag har bytt skin. Inte allt som har hänt. Det här kanske blir en bra bakgrundsbild på videon. Och sen texten bara. Vi ska skörda. För att få specialmaterial. Jag har blivit förkyld. På gränsen till sjuk. Och förresten, innan vi börjar helt och hållet, så vill jag säga att jag var på Partille-invigningen av Partille Arena. Och där spelade den här, vad heter de, Albin och i alla fall Albin och Mark, jag vet inte, i alla fall det var ett känt, för att ta reda på det, vilka spelare, jag kommer så tillbaka. Okej, det är Martin och Mattias till bandet i alla fall som spelade, inte alla i alla fall, men ni kan kolla på live-videon, i alla fall på en låt, låt mig vara det så bra. Det var så häftigt att se. Mina öron är lite känsliga, så jag har lite känsliga öron efteråt, så jag glömde öronproppar, så jag ser vad det växer. Det här är som en himla växtfrukt. Den växer och växer och växer och växer. Och ja, nu får vi skörda innan den växer mer. Men jag bestämde mig för, se, det är rena växtträdet. Det är svårare och svårare att skörda. Okej, du offrar dig nästan sen. Höja! Vi behöver så många sådana som möjligt. Oh my god. Parkour här. Miner. Läskigt. Och sen så. Och sen bara. Och sen sista här bara. Och nej, jag får suga ner oss. Nej. Den här är omöjlig, den här. Var är den? Här är bra, det kan vi höra. Ah, här med lite frukt. Va? Ah, lite frukt. Bra, bra, bra. Bra, bra, bra. Det får vi göra. Jag vet en bra plats där vi kan ha odling på sådär. Aha. Aj. Yeah, that hurt. Bra, och du kommer snart tillbaka. Och näsan bara rinner och vi är i Mainroom City. Ja. Eller är det Service City eller jag vet inte. Det är ett litet namn, John Marine. Hexor är fullt utanför ditt hus, Hexor. 1 september idag, vad är invigning har jag sagt. Nu vet hur man ser om man går in på min egna YouTube-kanal, Frank Ludvig. Det gör jag det, fast här får ni bara kalla mig Kudde! Kudde! Oh. What the? What the? Åh, jag gillar sådana här ställen. En gruva sparad till mig. Åh, oh, jag gillar sådana ställen.
My brain wants to fish shield. Går om natten, massa snorpapper och massa saker. Oh, vad ser man där? Oh no. Zombies. Creepers. Died. A zombie. He coming to me. We are striking, yeah? Jäkla pilar i bort. Kom igen, slet med den. Jag måste få reparera den sen. Vi får reparera den. Korrekt. Tack. Oh my god. Vad har vi här? Kom igen, burning gold. New job. Det är bättre att göra monster, ja. Vilket krut jag får, ska jag göra TNT och använda till något bra. Stränga berg lite kanske. Jag ska bygga min nya paradis någonstans. Ni kan få det trolla till. Inte än. Det är alltid bra. Jag är här egentligen. Jo, jag tänkte gräva lite gruvor. Så jag kommer att pausa nu. Hallå YouTube, och nu är vi här igen. Vi ska gräva lite hål. Oh my. Ah. Gräva lite hål. Nej, men jag tror att jag hittat en lavakälla. Precis här någonstans. Och då ska jag gräva den fram den. Japp, det var ju många brytningar, men nu ska vi bara köra tills videon är slut. I alla fall, jag gillar den här typen av gruva. I Mine Realm City, eller vad ska jag kalla det. Japp. Jag vill bara komma fram någonting. Jag vill ha guld. Bara massa diamant. Nu har den där känslan att det är lava i närheten. Och vi gräver någonstans. Väldigt, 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 väldigt nära. Jag får den känslan. Kom igen nu.
Oj, nej. Vem är jag tycker Minecraft är fridfullt? Jag vill att ni lämnar en riktigt bra YouTube-kommentar på det. Vad du verkligen tycker om Minecraft frid. Om det är ett fridfullt spel eller på det och. Vilket level vi får ordning med det. Alltså det är den. Känns som en grej är fel. Nej, det var en fråga. Vad får man slåss och sluta göra? Nej, jag kommer snart gå och uppgradera den här pickaxen, bara för att. Men jag kommer göra det. Ledsen att det inte är mycket snack. Men jag är rätt sjuk. Och så vet jag att ni gillar när jag spelar Minecraft, det vet jag också. Det här är episode 27 för mig. Episode 27 och John Rin. Han börjar närma sig långsamt. Och det är det, då får jag känna stressen att jag vill gilla att vara före honom i episoden. För min serie går längre och så. Japp. Bara att jag tyckte att det är lite få visningar på de senaste videorna. Och därför har jag den orsaken att jag inte har gjort så mycket Minecraft-videos. Och för att jag inte har haft lust att spela Minecraft i sig. Nu har jag börjat få lusten tillbaka. Och ja. Det här blir en lite längre video. Jag vet inte om hur lång den är. Sådär. Kolla, jag är lite. Jag vill bara spela och prata lite mer. Och gräva mer. Säker den här. Vilken lever den är ju. Men den här kan väl heta guldgrävare, det är lätt.
gör. Jag försöker gräva efter guld på olika nivåer. Jag vill att det heter guldgrävare. Det här är del 1. Eller, ja. Se hur många delar som kommer. Det är mindre, kan jag göra imorgon också. Det känns ibland grejer på ställen där det är knappt omöjligt att gräva på. Jag känner det så nära bara. Så nära upptäckten. Jag är så nära. Det är långt kvar bara. Så jag hittar lava, vet du, det hittar guld. Om jag har tur. Jag känner mig så himla nära. Alltså jag kommer att gräva upp hela skiten bara för att få. Det ska jag med den här stenen. Det är du. Men jag kräver bara för att jag vill ha guld. Guld har blivit så mycket värt för mig nu. Jag hittar ingen. Det är sådana problem. Jag hittar ingen guld. Och då... Och näsan rinner. Även är längre ner. Annars är det det bästa att jag ger honom, ja. Ja, men vi var så nära. Upptäckt. Så nära. Jag känner mig så nära. Oh.
nej, jag får inte ge upp. Men ver. Så säger jag adjö. För ni tyckte det var kul att jag spelade lite Minecraft. Och jag vill gärna att ni lämnar likes om ni tycker videon är så pass bra att ni känner gilla-knappen. För det är bara att smasha in den. Om du så gillar Star Wars Explains så ska jag säga det att jag funderar på att göra Star Wars Explains-videos imorgon. Det kommer någon. Och nu är jag att se framåt. Tycker man ju. Vi är på fel ställe. Känns så nära. Japp, hejdå.